Hej och välkomna till Enterprise Connect 2019. Uclarity är återigen på plats här. En ganska intressant konferens faktiskt. Men vad är det egentligen för konferens, Christer? Ja, den hette ju förut VoiceCon och var väldigt mycket fokuserad på telefoni. Nu är alla stora aktörer här. Microsoft, Google, Slack, Cisco. Ett spännande event som började klockan 6 i morse med yoga. Klockan 7 var en 5 kilometers löparunda och 8 var första sessionen. Ja. Ja, det är intressant det här just här, att den har gått från voice till UC och nu pratar man ju nästan bara collaboration. Vi kan nog mer eller mindre säga att Unified Communication är nästan dött utifrån hur man marknadsför den här mässan. Jätteintressant. Men det har också gjort att collaboration har ju mer eller mindre tagit huvudansvar för ett antal tjänster. Alltså de inkluderar samtalstjänster, det är digitala mötestjänster, information och dokumenthantering, men även kontaktcenter. Det är ganska intressant. Vad fler för spaningar har vi sett idag? Självklart mycket diskussioner om AI som vi kommer belysa de andra dagarna som kommer här då. Mycket analys, mycket som sagt kontaktcenter och även en nyhet då med Polycom. Just det. Som numera tillsammans med Plantronics heter Poly, som lanserades här idag. Ja, det finns mycket att prata om det här eventet. Ja, men vi tror faktiskt det. Och det känns som att det här är ett år där mycket intressanta nyheter kan komma fram. Och vi kommer gå mer ner i djupet de andra dagarna. Ja. Men specifikt imorgon, vad händer då? Då är det keynotes från Microsoft, det är Amazon och även Walmart som kommer berätta om vad de gör inom det här området. Det ska bli väldigt intressant. Så det rapporterar vi om imorgon. Toppen! Får ni också träffa vår andra kollega Martin Lidholm. Ses imorgon! Hej då!